Ja, Thomas, trea i serien efter 52 omgångar. Hur känns det? Jo, men bra tycker jag. Med läget som var idag så var det en poäng som behövdes och vi fick jobbet gjort. Tyckte det var en match med många ansikten faktiskt. Så det tyckte vi var fantastiskt bra. Första 13 minuterna eller något sånt och de var knappt över rörlinjen så blev vi lite oödmjuka tycker jag igen och tappade respekten för motståndet. Så jag skällde på dem lite faktiskt, även fast vi ledde med 3-1. Så ja, det var blandat där kan man säga. Och sen ganska jämn, lite halvt avslagen kändes det som från vår sida i alla fall sista två perioderna. Men vi kontrollerade och de gjorde 5-5, inga mål på oss. Så vi fick jobbet gjort. Du sa att det var avslag. Kan det ha att göra med att man inte vill dra på sig någonting onödigt, skador och så vidare nu när det väntar kvar? Ja, men lite så blir det. Det är en svår match att spela så att jag tyckte vi hanterade starten fantastiskt bra. Kommer vi ut så många gånger i den här playoff-serien, då kommer vi ha bra chans. Just. Så att det gäller att hålla i det spelet över längre tid i matcherna. Men det tror jag vi kommer göra nu också när det drar ihop sig. Vi kontrollerade matchen som sagt väldigt bra. Det var ju bara under deras powerplay som de var farliga och där var de giftiga. Ja, exakt. Och det visste vi väl innan också. Vi försökte scouta det såklart. Men ja, de är skickliga och vi missar väl någon sortering där. Och sen lite mästut för dem i något av dem. Så det är väl något vi får titta på lite grann. Men som sagt, en helt okej match från oss tycker jag. Nu väntar också på lördagen den första kvalmatchen mot Almtuna. När börjar uppladdningen inför den? Ja, nu höll jag på att säga, men de får väl njuta lite av tredjeplatsen även om de behöver ta hand om sina kroppar och sen gäller det att ladda om och genomgång imorgon och sen laddar vi framtuna direkt. Vad för typ av hockey kan vi vänta oss? För det kommer bli en helt annan, kan jag förvänta mig i alla fall, när det är kvalspel jämfört med en vanlig serielungsmatch. Ja, men det blir ju tajtare generellt, det blir mindre misstag, folk vill inte riskera riktigt lika mycket så säkert lite mindre mål också, men vi har visat x antal gånger under säsongen att vi kan spela riktigt bra hockey som passar där också. Vi släpper inte speciellt mycket mål 5-5 nu på slutet, så nej, men vi går in i serien med 3 poäng från start, 3 hemmamatcher, så bra läge. Du var ju som sagt i kvalspel även förra året med Mora då. Vad var ni gjorde som var så bra som du vill att vi ska ta efter i år? Nej, men jag tycker första 13 minuterna idag när vi åker mycket skridskor och sätter tryck på pucken och backarna levererar pucken i tid, då är vi riktigt bra. Idag hade vi också trafik, som man ser på Nisses mål till exempel, är ju skymning av hjälm och sen får Nisse returen, så det behöver vi göra mer gånger och det är ju sådana mål det kommer bli. Då ser vi fram emot lördag och tacka för ikväll. Tack själv.